Hej och välkomna till dagens video. Idag ska vi reagera på gruppen No United med låten R3HB Presents Jump efter Alta By. Om jag uttalar rätt. Det vet jag inte, jag tror inte det. Nej, you're not pronouncing it right. Säg det. Så att, nej men, varför känns den här gruppen bekant, Marcus? Vi har reagerat där för ett tag sedan, på samma grupp. Mm. En annan låt. Låten hette då... Ja. Ja. Nej, det ska vi spela den så att, ja. Now United, så att, vi kör om 1, 2, 3. Sen, R och 3, det är ett, tror jag, företaget. Presenterar låten Jump, alltså heter det. Ja. Jump till hopp. Mm. Hoppa. Tillsammans med en artist, det är all... Container, det är kul. Mm. Ska vara schysst om man kunde röra en container, man kan filma på någon container istället bara. Också Now United, det är specifikt baserat på alla länder där de är med tillsammans här, i varje person så här. Också, fick jag höra. Good dancing, du. Sånt måste du räkna på dig. Va? Ja, det känns väldigt bekvämt. Nej. Vi ser det där i Philip, så att när det kommer... Även om förra gången när vi kollade på deras video så var vi baserade på en, jag tror det var stadion, ja. Häftiga kläder. Mm, därför ska du på det. Bara mycket om karatekläder, Petra. Enkelt. Vadå, är vitt såhär? Jag gillar faktiskt deras dans och nu... Jag tror jag gillar lite mer scenkoreografi här än den förra. Även om det bara just container bakom dem just nu, sen står lampor med rök och så. Ja. Sport. Fin utsikt. Ja, det är riktigt fint. Roligt att veta vart de spelas in där. Mm. Undrar jag mig också. Ja, var riktigt fint. Ja, jag tyckte om din lilla grupp United. Baserad på alla länder i Europa, troligtvis. Ja, jo. Ja, jag tyckte det var väldigt... Låten var riktigt bra och sen hur de spelade in och dansen tyckte jag också var passade ihop med låten. Så den var ju nästan, tycker jag, nästan att den var nästan bättre den här än den förra de gjorde. Tycker jag i alla fall. Ja, du sa du tyckte bättre den här än Badna Nellan. Ja, jag tyckte. Mm. Du. Jo, jag tyckte med faktiskt. It's a good scenery, dancing of course is beautiful and amazing. And the scenery and the voices are perfect and I think this is great to unite all the country. In all in one. And yeah. Ja, som sagt, jag tror som sagt det är jättebra låt. Mm. Det är jättebra brukt. Perfekt. Perfect and beautiful. Ja. Så att, inte mer att säga det. Nej. Ska du lyssna på låten nu då? Nej. Ska du lyssna på låten? Ja, det tycker jag. Ja. Men vi ger fan en tummen upp så att, alltid så att. Mm. Good job. Now United. Ja.